Hej Per. Hej, var är du? Hemma. Vi ska vara i rätten klockan 10. Va? Jag trodde det var 11. Jag kommer på en gång. Helvete. Rätten har överlagt och är enig. Åtalet mot Leonard Strandberg ska ogillas. Skälet till detta är att det inte finns tillräcklig bevisning för att Angelica Strandberg bragts om livet. Någon kropp har aldrig återfunnits. Det är alltså inte ställt bortom allt rimligt tvivel att Angelica Strandberg har bragts om livet. Och ännu mindre så att maken skulle vara gärningsman. Leonard Strandberg ska omedelbart försättas på fri fot. Nej. Nej. Jag har bråttom. Okej, vad ska du? Få själv. Ska berätta för Andrén att jag förlorade. Se en specifik namin på bannor. Rullas i kära och fjädrar. Du, tack. Jag hade suttit kvar och ruttnat på Eko om inte du dragit med mig på nya äventyr. Klarar mig inte utan dig. Bonnie and Clyde. Mulder och Scully. Fast utan vibbar. Va? Du har jättemycket vibbar. Jag skulle vara mor och son då. Man får alltid ett skitfall när man börjar på en ny rotel. Utgången var väntad. Med tanke på att kroppen aldrig har hittats. Det är oerhört svårt att få någon fälld utan en kropp. Vilket till yttermera visso tydliggör att det är ett skitfall. Dålig förlorare. Försvaret tryckte på att Angelica Strandberg hade en historik av psykisk ohälsa. Men i förundersökningen stod det att hon försökte lämna sin man. Hade hon hotat med det? Enligt fuppen, ja. Hon har kanske bara hade grälat. Dylika utsagor aldrig ristade i sten. Nej, herregud alla gånger jag har sagt till mina män att jag ska lämna dem. Lever du ett polyamoröst förhållande om du inte misstycker att jag frågar? Nej. Jag är seriemonogam. Jag lämnar dem en i taget. Och nu är jag singel. Jag med. Vad ska man med en karl till om man har en borrmaskin? Ja, lite så. Kommer du trivas, tror du? Här hos oss, bland mördare och våldtäktsmän? Alldeles utmärkt. Jag tror det är 10 år sedan jag satt på span sist. Ja, ingen som tvingar dig. Går det bra, eller? Jag hittar inte svampar. Jobbigt. Jag är säker på att du har köpt nok. Käften. Nej, men det är sånt. Det håller till natta, liksom. Det hoppas jag verkligen, för det är sockerförbud hemma. Jag vill fan att passa på. Det var smart. Jag vill ju inte att han inte ska se oss. Kanske jag ska skruva på sirenen också. Färska. Jag kan gott fyra upp ett bål. Ska jag göra det? Så kan du få grilla dig där. Men sluta gnäll nu. Jag är mysigt här. Ta en svamp nu och slappna av för fan. Va? Känner du doften? Överraskande färs faktiskt. Ja, jag sa ju det. Nu brukar jag hitta en litet kantarellställe här. Helt seriöst. Tog du detta skiftet här bara för att du inte får lov att spisa godis hemma? Jag skulle så gärna vilja slå den här jäveln på käften. Jag hoppas faktiskt på lite våldsamt motstånd. Den där singelmatflaskan han tog när han var inne hos oss och rotade, den köpte jag på iLife för 25 år sedan. Fattar du? Det är 25 år. Oh, ja. Den kostar 150 pund då. Ja.
Vadå ja? Jag förstår inte vad det skulle vara nu. Jo, det smärtar mig att höra. Nej, Norman, jag har ingen som helst känsla för de här övertonerna. Osaltad torsk, mässmör, det är det enda ni begriper er på alltså. Han kommer inte va? Jo, jag var lite tålmodig. Jag har haft samma mönster i 2 år. 3 dagars aktivitet, 6 månaders pause. Så var det 3 bilar på Sandstigen igår. Han kommer. Jag mår illa. Jag tar 5 minuter. Hur är det hemma då? Ja, det är helt fint. Och du? Ja, det är alla tiders. Vi kan åtminstone ta varandra utan att det är som att stoppa tungan i en 63 amperes handske. Jag vet inte, kan man begära så mycket mer efter så lång tid? Nej, jag vet inte. Jag trodde kanske det en gång. Ja, man tror så mycket. Jag hade... Jag vet. Så här. Oj! Ingenstans att ta vägen, vad tråkigt. Vilken fin trump du har. Ska du lira hockey? Nej, jag tänkte väl det. Det är så att vi kommer från polisen. Vi skulle vilja prata lite med dig om en serie inbrott här i området. Kanske ta en titt i din båt. Svamparna! Oj. Det sitter löst. Ja, jag vet. Den har varit så i 10 år. Lätt att snubbla på. Ja. Oj. Det här är trista grejer, för det här handlar inte om några små mjuka trägnagare precis, utan det är mer en slags dödsur kallas de för. För att om man lägger örat mot sig så lyssnar man noga så kan man höra det här tickande ljud. Fast jag hörde ett regelrätt gnagande. Det är lustiga små rackare där, för att de använder det där tickande ljudet som locktoner när de ska para sig. Och säkert förr i tiden så trodde människan att det var liksom ett varsel om dödsbud. Spännande. Uff, de där kan göra riktigt mycket skada alltså. Jaså, hur stor skada då? Vill du verkligen veta det? Ja, det vill jag verkligen veta. Du, taket här inne, det pratade vi om förra gången jag var här. Ja. Ja, jag har inte haft tid. Det behöver du inte. Det är inte med att det är du som ska laga det här taket. Eller? Det ska ju någon annan göra. Får jag bara fråga en annan sak. Vad är det för idiot som har målat fasaden med plastfärg? Mitt ex. Ja. Så vad ska jag göra? Ja, du, det är bara att riva den här skiten och bygga nytt. Vänta. Välj hand. Ja, vänster. Men älskling. En till. Ja, höger. Min man ska inte gå runt och stinka kaviar på stationen. Morgon.
God morgon. Hur är läget? Du brukar ju ondgöra dig över polisens inkompetens. Jaha. Tar du det personligt eller? Jag kan bara meddela att vi har tagit den här inbrottstjuven nu, äntligen. Så det finns en ganska god chans att vi kan få tillbaka en del av våra grejer. Jaha. Ja, det är ingenting som jag räknar med. Vi fick ut allt vi bad om på försäkringen så. Eller, jag fick. Ja, jag hörde om rättegången. Det måste ju ändå vara en lättnad att det är över. Den delen i alla fall. Ingenting kommer någonsin kännas som en lättnad förrän jag får reda på vad som hände med Angelica. Var det något mer? Nej. Idiot. Min klient vidgår alltså att stöldgods har påträffats i en båt som tillhör honom. Han har dock ingen kännedom om hur sakerna har hamnat på båten i fråga och nekar således till anklagelserna. Och med tanke på hur min klient ser ut så kan man ju undra huruvida gripandet gick reglementsenligt till. Ja, ursäkta. Hör ni vad jag säger? Ja, är det väl bara mig här, men ja, jag hör gott vad du säger. Jag har inte begynt ännu. Petter på kaffe och lite sånt. Här kommer jag. Kaffe. Snackar du om sola? Ja. Oj. Du, hjälper du med verksamheten? Ja. Och så har vi kaffet här. Nej men snälla! Herregud! Förlåt. Klumpigt. Alexander, kan du föra advokaten här till damrummet som kan få torka upp sig lite? Det är inte lätt, eller hålla en Ja, det är så. My bad. Mattajensväg 42, ringer det någon klocka? Nej, ingenting där som plingar till. Augusti, 2 år sedan. Alltså jag hade tänkt öppna den där flaskan när jag blev farfar. I 25 år så har den legat där och väntat i mörkret. Och någon gång ibland så har jag tagit upp den bara för att få hålla upp den mot ljuset och få njuta av de här skiftningarna i färgen. Gyllene vätskan. Men jag har inte öppnat den. Nej, jag har hållit mig och försiktigt lagt tillbaka den så den kan ligga där i mörkret och vänta på rätt tillfälle. Och rätt tillfälle, det var inte när du kom. Alltså, helt ärligt så hade jag så gärna velat sopa till dig ordentligt när vi tog dig där. Men du slank iväg som en äcklig liten råtta och min kollega han före. Så nu får det bli så här. Förlåt, jag hörde inte. Ville du ha mjölken? Hur var det med det? Du kanske är laktosintolerant, eller? Då kanske vi kan börja nu. Min klient nekar alltså... Ja, men det är väl klart att han gör. Bla, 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 bla. Sylvester Markell, 45 år. Född och uppvuxen i Saltsjö-Duvnäs, men av någon märklig anledning så är han skriven i Monaco. Och han har då finansierat ett liv i sus och dus genom att med jämna mellanrum komma hem till Fredala och stjäla oskyldiga människors surt förvärvade ägodelar. Ja, fast det finns inga bevis. Inga bevis? Men snälla rara, du har så mycket bevis så du formligen tränger ur porerna på oss. Vad vill du ha? Vad kan vi börja med? Ja, men det här är inte så dumt. Här har vi då bilder från en övervakningskamera i hamnen som visar Markell och hans båt vid samtliga inbrottstillfällen. Ja. Ganska bra. Eller vad säger du? Sen har vi här, det här är inte dumt. Här har vi ett vinglas som är helt nerlusat av DNA eftersom att mannen här då inte kunde låta bli att på plats provsmaka en flaska Latache från 67. Ja, och så ska vi se. Det här är min personliga favorit. Ja, vad säger du? Det här är en perfekt avgjutning av ett par Salvatore Ferragamo
i storlek 41 som är tagna i en rosenrabatt alldeles utanför ett av de här våldgästade husen. Och det här, alltså det här är inte vilka jävla Bond-Ferragamo som helst. Oj, oj, oj. Det här är ett par som specialsyddes åt, och det här är helt sant, Mussolini själv, 1936. Och det vet man för den har en helt individuell sula. Och just det här paret köptes på Sotheby's för ett antal år sedan av en viss mästertjuv med storhetsvansinne. Här har vi då en skala 1-1. Vi kan, nej men, alltså ska vi inte göra så att vi prövar och ser om det är lilla Askungen själv som sitter här? Jag tror att vi ändå måste se. Nu blir det inte så fram där. Så. Och så tittar vi nu här. Fullständigt fantastiskt. Det är lilla Askungen som sitter här. Ja, bra. Alltså den enda frågan som jag har är väl egentligen, hade Il Duce verkligen så små fötter? Va? Ja. Nu var det ju hans persona som var grandios, inte hans lekamen. Och utöver det har jag absolut ingenting att tillägga förrän jag får träffa åklagaren som har hand om fallet. Nora Linde. Og så sier hun, er du dansk på ordentlig? Jo. Og jeg visste ikke hva jeg skulle si. Så jeg sa bare, ja, det. Og så plutselig er jeg blitt dansk. Og så hele resten av samtalen måtte jeg late som jeg var dansk. Men jeg kan jo ikke dansk. Jeg gjorde ikke det. Hva faen skal en nordmann gjøre? Det er jo helt sinnssykt. Det er jo det. Hej. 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 Har du stått där länge? Nej, jag kom precis. Ah, ja. Jag beklagar. Varför det? Va? Nej, jag bara hörde inte. Nej, det är ingen fara. Jag ville bara inte störa. Det kändes som att ni var inne i något. Nej, det var bara det. Vad gör du här? Ni har någon i förvar som har begärt få träffa mig. I egenskap av utredande åklagare. Jaha. Jag visste inte. Är du ny jobb? Ja. Gratulerar. Tack. Inte dåligt. Sorry, vill du ha kaffe? Nej, tack. Ska vi jobba? Ja, såklart. Sorry, ursäkta. Det är 3:e gången du ber om ursäkt. Är det det? Ja. Beklagar. Ja, ingenting utenom det vanliga egentligen. Det är inbruddstyv, nog av bevis, så den saken borde vara grej. Eneste som är märkligt är att han insisterar på att träffa åklagaren. Du har ingen aning om varför. Jag får gå in och ta reda på det. Det är gott att se dig igen. Ja, detsamma. Allt bra? Ja, absolut. Och du? Är det bra med familjen? Ja, allt bra. Det är helt fint. Nu är Jag går in. Vi ses. Ja. Hej. Nora Linde, åklagare. Du ville träffa mig? Får jag bara börja med att berömma åklagarinnans klädval. Det är strikt och korrekt och ändå badande i en slags hemlighetsfull kvinnlighet. Jag har alltid föredragit den mer återhållsamma kvinnan som måste dyrkas upp. Mycket ömsint och försiktigt och sen avslöjar en kammare fylld av ovärdeliga skatter. Som en liten pojke på julafton letar man sig fram genom silkespapper och snören och rosetter och till slut så får man öppna lådan och där ligger det kanske en cardigan i finaste kashmir, alldeles varm och mjuk och rosa. Ska jag kasta in ett åtal för sexuella trakasserier också? Jag ber 1000 gånger om ursäkt.
Jag har lite svårt att navigera den här nya eran. Jag förstår. Låt oss gå vidare i förvissningen om att du håller dig jävligt långt borta ifrån min cardigan. Är det uppfattat? Oss emellan. Mina villebråd bor inte i samma skog som du. Den uppskattning jag uttrycker är helt och hållet estetens, inte kavaljerens. Är det uppfattat? Då provar jag en gång till. Vad gör jag här? Jag sitter i en veritabel rävsax. Onekligen. Fängelse är ju, som du förstår, inte en plats för en sällsynt fågel som jag. Alltså vill jag sluta ett avtal. Den typen av avtal existerar inte i Sverige. Vill du ha strafflindring är enda sättet att underlätta utredningen av ditt eget fall. Så tråkigt. Ja, verkligen. Var det allt? Angelica Strandberg. Vad sa du? Jag tror att du hörde vad jag sa. Vad vet du om Angelica Strandberg? Avtal? Vad vet du? Jag vet att hon blev mördad. Och jag har bevis. Vad då för bevis? Avtal? Om det du säger stämmer så kan jag möjligen lösa något. Men då behöver jag bevis och sätta en utredande polis på det. Nej, inga poliser. Det måste vara du. Du kommer att förstå varför. Känner du till någonting som heter Fredriksborgs fästning? Hallå? Nei. Mamma har ikke kommet igjen? Va? Vicky? Hun har ikke ringt? Nej, Nei. Og hun var ikke hjemme når du kom hjem, eller? nej. Hun har ikke sendt deg en melding, da? Lagt inn en lapp eller noe? Hallo? Nej. Nej. Hei. Kan du komme hit en tur? Hva? Nei. Men likevel. Ok, takk. Farmor kommer hit. Va? Jeg må bare ut en tur. Var ska du? En jobbgreie. Ja, men du, jag pallar inte äta farmors modersbiffar. Altså, hva faen? Vad är det som har hänt? Hva er det som har hendt? Ja. Nei, ingenting. Vi var ute och handlade. Ja, Ja. jeg kunne lagt inn en melding eller beskjed eller et eller annet. Ja, jeg liker ikke at Thor er alene sånn. Han är 13 år. Han er 12 år. Jag är en månad till och sen är han tonåring. Alltså, när jag var 13 år... Ja. Jag har varit hemma i ett år nu. Jeg var borte i 3. När ska du börja lita på mig då? Tja. Ja,
Jag ser att han har längtat till öl, ser du. Hej, nu är ni hungriga va? Mm. Jag har gjort morotsbiffar, så blir det grönkål. Det blir bra. Du måste skaffa körkort. Ja, jag är ganska säker på att det skulle innebära min död. Du vet att jag håller mig innanför de vita linjerna. Hur mycket ska man svänga på ratten? Tänk om man vågar tänka på något annat. Du är så knäpp. Ja, men jag har andra strängar på min lilla lyra. Din lilla lyra? Vad kan du till exempel om Fredriksborgs fästning? Ingenting. Det började byggas någon gång i början på 1700-talet efter rysshärningarna i skärgården. Ja, ryssen rejade ju här, ja. Det påstås att de murade in 30 styckna ryska krigsfångar i väggarna. De som var med och byggde fortet. Hemskt. Hur kommer det sig att du kan allt det här? Jo, för att min pappas enda hobby var militärhistoria. Så det var jättetrevliga söndagsmiddagar hemma hos oss. Då ska vi se. Här ner till vänster tror jag att det ska vara. Men, Kommer du? Och sen ska det finnas en ingång här nere. okej. Här. Det här ska bort. Ja. Kommer du? Yes, jag är på väg. Här. Här. Håll. Ja. Okej. Ja, du tycker inte att vi ska vänta? Vänta. Ja, om vi ska ringa polisen så får de gå igenom allting först. Men vi kan ju inte veta vad vi ska hitta. Nej. Jag menar... Hur ska vi veta att det här är stöldgods? Vi kanske tror att det är en rysk skatt från 1700-talet. Ryskat? Okej. Jag hoppas vi får dela sen. Nej, men du skojar med mig. Vadå? Oj. Stanna! Vad gör ni här? Det är tillträde förbjudet. Ja, förlåt. Såg ni inte skyltarna?
Jo, men vi tänkte nog att de var lite gamla. Gäller fortfarande. Snälla, kan du inte ta ner vapnet? Vad gör ni här? Vi är från åklagarmyndigheten. Tack. Jag har lovat att bevaka den här platsen. Okej. Hela fästningen? Nej, bara förråden. Åt vem? Det här måste stanna mellan oss nu. Det är lite svårare och okej. Han är en konsthandlare med hela världen som arbetsplats. Hur känner du honom? Nej, sånt frågar man väl inte en dag. Nej, om vi ska flytta till Frankrike. Les Aptes, nära Marseille. Härligt. Snart, eller? Han ligger i skilsmässa, så det dröjer lite. Ja, det brukar låta så. Har du licens för den där? Nej, det var ju inte meningen att skrämma er förut. Jag ville bara skydda Sylvesters dyrgripar. Det står datum här. 29 augusti 2020. När försvann Angelica Strandberg? Samma dag. Åh, fy fan. Hej. Hej, du har inte sett Alexander? Han gick hem för några timmar sedan. Det var något familjeskäl. Jaså? Jaha. Har det hänt något? Oklart. Kanske en eftermiddagssnabbis. Miriam? Förlåt, ursäkta. Det är jag försöker slå personligt från muggen till kaffet här. Snart ner under 10 sekunder. Jaha, wow. Ja. Hur går det med Saltsjö-Duvnäs, Danny Ocean? Sylvester, mästertjuven i kängor. Jaha, jo, det är Det är faktiskt... så här, va? Jag måste ha honom häktad och satt på en buss till Kronoberg för en halvtimme sedan. Han driver mina vakter fullständigt till vansinne. Han yrar om att han ska ha vitsparris från någon gård på Värmdö. Han vill ha en egen kokplatta så han kan slå en hollandaise. Alltså det bara pågår och pågår och pågår. Han måste väck. Nu. Jag förstår. Jag ber om ursäkt. Det har varit lite mycket... Angelica Strandberg är inte avslutat. Men det har väl ingenting med Sylvester Markell att göra? Nej. Nej, det är bara att det har varit mycket. Hur var det maken? Han blev helt frikänd, var det så? Ja. Men jag skulle behöva prata med Sylvester ensam. Varmt välkommen. Stryp honom gärna. Jag lovar, ska inte säga någonting. Var har du fått tag på de här? I dessa tider är det ju information som är den allra hårdaste valutan. Man vet aldrig vad man kan ramla över för snaskig hemlighet som man kan monetarisera. Eller som i det här fallet göra om till ett alldeles eget slipp ut ur fängelset-kort. Jag har alltså haft för vana att avlägsna hårddiskarna kopplade till de aktuella kamerorna. Ja, men det här kommer jag ingenstans med. Det här kan ju vem som helst göra i en app för 29 kronor. Jag behöver hårddiskarna. Har du dem? Det är ju ingenting annat än en svidande förolämpning att du ens behöver fråga. Självklart har jag dem. Var? Ja, men nu var det ju det här med strafflindringen, eller hur? Ja, och jag lovar att göra mitt bästa, men jag kan inte lova mer än så. Jag är rädd att ditt bästa inte räcker längre, fröken åklagarinna. Antingen så burar du in en stackars gentlemannatjuv. Eller så ger jag dig en brutal kvinnomördare. Jag vet ju vad jag skulle välja. Och jag älskar att se dig gå.
Nej. Hej, det är jag. Nora. Ja. Du, har du tid att prata? Eller faktiskt hellre ses. Vid handbaren. Okej. Ja, vad bra. Ses. Hej. Hej. Jeg må ut en tur, jeg. Så på noe jobb. Okej. Det var ja, det var viktig. Mm. Men ja, jeg blir ikke sein, så. Nej, men du gör ju vad du vill. Ja. Mm. Mm. Vadå? Opera? Mm. Tack för att du kom. Så, varsågod. Vi har hittat Sylvester Markells stöldgods i Fredriksborgs fästning. Vi? Jag. Bare vent litt nå. Det är fel på väldigt många måter. Du tänker att jag i egenskap av åklagare har besökt en brottsplats utan att stämma av med berörd polismyndighet? Svar ja. Altså, du kan på egen hånd ha ødelagt hele etterforskningen. Og vår mulighet til å få ham dømt. Jag var tvungen. Tvungen. Så det här hade jag inte trodd om dig. Det var Sylvesters villkor för att berätta vad stöldgodset var gömt. Jaha. Och det blir värre. Jag antar att du känner till fallet Angelica Strandberg. Det måste stanna mellan oss. Vad i helvete? Du visste ingenting. Ja, nej. Jag hade ingen aning. Det där är samma dag som Angelica försvann. Vad gör du nu? Jag vet inte. Jag måste ha tagit originalmaterialet. Jag håller inte med skärmdumpar. Och jag har redan bänt på reglerna. Så jag undrar om du kan tänka dig att åka ut till Fredriksborg och kolla om du hittar hårddisken. Det skulle se bättre ut. Smyger du på mig, din jävel? Vapen. Ja. Om det här hade varit Texas, då hade jag haft rätt att skjuta dig. Ja, det hade varit dumt. Då. Ja, det har varit lite jobbigt för Tor i alla fall, va? Har det hänt något? Jag vill bara fortälla att Sylvester, han har äntligen fortalt var han har gömt allt tyvgodset. Jaha. Ja, det är bra. Var det något annat, eller? Nej. Eller... Jo. Var det länge sedan jag pratade? På något ordentligt. Jag saknar det, känner jag. Detsamma.
Jeg vet at jeg har vært opptatt med mitt patetiske forsøk på å lage et familieliv, så jeg har ikke vært... Ja. Som det er. Ja. Savner kompisen min, helt enkelt. Jeg elsker deg. Ja, jeg vet det. Mhm. Okej. Hva gjorde man forresten? Med hvem? Med Anne Mestertyven etter kaffetrikset. Hva gjorde det? Jag nöp honom i näsan. Nöp honom i näsan? Ja. Vad fan trodde du? Att jag skulle skendränka honom, bryta av honom tummarna, trycka in en piprensare i urinröret? Alltså... Jag är inget monster, Alex. Men älskling, va? Fan, du kan ju inte... Förlåt, det var inte meningen. Nej. Har det hänt något? Nej, jag hörde inte att du kom. Jag var inne i helt andra tankar. Jag blev bara så överraskad. Ja. Jag går och hämtar lite papper. Ja. Okej, tack. Micke, stanna! Där då. Det var ju tur att det inte var någon spricka i alla fall. Tack. Varsågod. Nora? Anna ringde och sa att du var här. Har du inget vettigare för dig? Hon var faktiskt orolig för dig. Det tror jag inte på en sekund. Hon älskar att vara på Marstrand. Hon älskar sin nya kille. Ja, den där killen vet inte. Alltså, jag gillar inte honom. Det är en toffel. Det är väl bättre än motsatsen. Har du fått smärtstillande? Jag har fått Alvedon. Sköterskan sa att det räckte. Ja, bra. Får vi se till om du behöver något starkare. Ja du, så det var en lös blanka då, eller? Men hela huset håller på att falla ihop. Nej, men sluta. Du överdriver. Nej, jag överdriver inte. Jag kan köpa det av dig. Nej, det kan du inte. Jaså, det kan jag inte. Varför kan jag inte det då? Du har inte råd. Vet du vad jag tror? Jag tror att det här är bra för dig. Jag tror att det är bra för dig som en nystart. Det här är en chans för dig att släppa taget om det som var. Jag har skaffat ett nytt jobb. Jo, jag vet. Men privat. Alltså, jag tror inte det är bra att sitta där i samma hus sommar efter sommar och bara sukta. Sukta? Sukta efter det förgångna. Nora, vi hade skitfina somrar där ute. Jättefina. Men jag tror att det är bra om du bara släpper taget. Henrik, du är helt desorienterad. Jag suktar absolut inte efter det förgångna. Och i synnerhet inte efter oss. Nej, okej. Men det kanske inte var riktigt så jag menade då. Precis, jag hade ju tänkt ringa dig. Vadå, har det hänt något? Nej. Det här är underbara nyheter. Ljuvliga. Gisela är gravid. Hon kan inte få barn? Jo, det kan hon. Det visade sig att det var hennes ex som sköt blankt. Medan jag då å andra sidan... Men hon är ju skitgammal! Ja, hon är ju yngre än du.
Nora? Jag tyckte väl att det var du. Jonas? Hej. Vad är du här? Jag trampar snett bara. Gråter du? Nej, jag är trött. Får jag slå mig ner en liten stund? Ja, visst. Jobbar inte du? Nej, jag har slutat. Jag blev sjuk. Det är därför jag är här. Jag går på sån här KBT-behandling. Terapi? Ja, det behöver inte låta så förvånad. Det är bara inte riktigt du. Nej, det visade sig att jag lider av aerofobi. Sen flygrädsla. Du driver med mig. Nej, tyvärr inte. Det var... Det kom som en blixt från klar himmel. Jag skulle ta en köra till New York och så på morgonen så... Jag började svettas och skaka och fick tunnelseende och... Ja, en klassisk panikångestattack helt enkelt. Ja, vad gör du nu då? Nu så ska jag ta reda på vem jag är, vad jag vill, vart jag är på väg. Ja, men det är jättespännande. Och svårt. Men det är inte från Arlanda till Heathrow i alla fall, det är jag ju säker på. Jag har saknat dig. Det blir med mig. Jag ska ut på en liten utflukt. Vart då? En överraskelse. Kom igen. Kom igen. Ska vi så här russare murt in i väggen här? Ja, den är här. Kan du säga vad vi ska göra här? Du kan inte fortelle noen om dette her. Det har du sikkert allerede skjønt. Varför kunde du inte bara åkt själv då? For hvis vi finner noe, så må det skje på den riktige måten. Og da er det jo fint å ha deg som vittne. Vad är det du letar efter? Ja, det vet jeg ikke. Var har du fått dem därifrån? Du er en liten nysgjerrigper, du da. Va? Nysgjerrigper? Ja. Okej, vi går. Vi må dra. Får ta det här senare. Vad är det som har hänt? Det är för tidigt att säga något om dödsorsak. Men troligen mord. Minst ett par år sedan. Sa han det? Vadå? At det var troligen mord? Ja. Ok. Altså, for en idiot. Vadå? Hvordan skulle han ellers ha havnet der? Han skulle ha begravd seg selv. Prata med honom själv då. Jeg orker ikke kommunisere med han fyren der. Han skjønner ikke hva jeg sier. Prata svenska då. Nej, det är ett fult språk. Det är inte säkert att det här är mordplatsen. Den som dödade henne kan ju ha haft ihjäl henne någon annanstans och sen transporterat hit henne. Hen visste väl inte att det skulle bli en byggarbetsplats. Hen? Ja. Du, jeg er litt skeptisk, ja. Det er hen som et kjønnsnøytralt. Fan vad du är jobbig. Nej, men alltså jag bara... Kan du ikke bare se han eller hun? Kom nu. Tror du hon kommer uppskatta den? Högst tveksamt. Lite tilltro om jag får be, min kära advokat. Kärlek börjar alltid med bråk. Nu får jag be dig att plocka fram din telefon därför att nu ska nämligen fas 2 av min synnerligen välsvarvade plan inledas. Tack. Offeret har blitt identifisert som Angelica Strandberg, født 78.05.25. Kroppen er i en sånn tilstand at
Dødsorsaken er vanskelig å fastslå, men fremmed DNA er funnet i offerets kropp. Trolig sperm. Prøver har blitt sendt til analyse på NFC. Att en gång till i livet få känna sig sedd på riktigt. Att någon är nyfiken på. Att någon ser på en med åtrå. Någon som frågar och frågar för att de faktiskt på riktigt vill veta hur man mår. Och någon som helt villkorslöst öppnar sitt sinne och sin kropp. Och vill inget heller än att man ska vara där. Och säga nej till allt det är i stort sett omöjligt. Ja, jag kunde inte det i alla fall. Det är min sperma. Jag sa att jag skulle lämna Kerstin. Angelica, först blev hon överlycklig. Sen plötsligt var det som att hon började tveka. Hon sa att hon vill ha mera tid, hon måste fundera. Jag fick en känsla av att hon var rädd för honom. Mannen hennes? Ja. Att han hade hotat henne på något sätt. Att det var därför hon tvekade. Och sen sista gången vi möttes, det var som ett avsked. Hon skulle ringa dagen efter, inget samtal kom. I 3 månader så satt jag praktiskt taget med telefonen i örat. Ingenting hände. Sen kom jag på att hon hade pratat om att hon hade en tendens att försvinna när hon var ung. Att när saker och ting blev jobbiga så bara stack hon. Hon tog sitt pick och pack och försvann utan att säga något. Tänkte jag, okej, det är det hon har gjort. Hon har försvunnit. Sen var det som att det där, det blev någonting annat. Något för länge sedan. Och jag såg det som var mitt liv. Kerstin. Och så på något sätt så hittade vi tillbaka till den där trötta, småtråkiga men trygga kärleken. Den här som man bara kan ha om man har spenderat massor av tid tillsammans. Du vet, man kan känna sig jävligt häftig, ett par tajta jeans. Så klämmer de åt så in i helvete om pungen. Så det enda man vill är att komma hem och riva av sig de där brallorna och sätta på sig ett par sunkiga mysbyxor. Jag kan inte förlora Kerstin nu, jag är livrädd för det. Det går inte. Och du vet att det inte var jag som mördade Angelica. Ja, jag vet det. Men det ser inte så bra ut. Nej. Nej. Vad har du tänkt att göra? Jag vill ta honom. Är du säker på att ta han? Vem annars skulle det kunna vara? Du har 2 dagar på dig. 2 dagar før vi får svar från NFC. Tack. Bara inte gör något dumt nu, okej? Hej Jonas. Hej Nora, hej. Hur är det med dig? Ja, det är jättebra. Jag har precis avslutat ett yin-yoga-pass här. Ja, jag gör några sådana i veckan. Yin-yoga? Ja, precis. Ja, det är så himla bra för benväven. Vill du något särskilt? Äter du för någonting? Jag äter en macka. Ja, du vet, jag har ju lagt av med bröd helt och hållet. Jag kör ju bara sån råfood nu för tiden. Och ska jag ju ta något glas vin emellanåt naturligtvis. Du,
Skulle du kunna tänka dig att ta ett glas vin med mig? Med dig? Ja, för gamla tiders skull. Av vilken anledning? Nej. Du, Nora, träffar du någon? Inte för att ha med det att göra, men nej. Men det gör inte jag heller. Jag menar, vad har vi att förlora då? Nej, vänta lite nu, herr konstapel. Ska du inte presentera anrättningen? Vad tycker du att det ser ut som? Det är gröt, ett ägg och en fralla. Jo. Men när man jobbar i servisen, förstår du, då måste man kunna sälja måltiden. Den här havren till exempel. Är den närodlad? Ägget? Hur många grader är det kokt till? Var det en lycklig höna som värpte det? Och vad hette hon? Frallan här. Är det gjort på surdeg eller möjligen en glad deg? Allt det här är frågor som den moderna gästen måste få svar på. Svara på det här då. Sug min purjo. Helvete! Övervåld! Lugn. Lugn. Men jävla tur för dig att hon är här. Du ser hur jag har det. Jag har ordnat med förflyttning till dig. Ett annat häkte. Ja, det är ju inte Beverly Hills Hotel direkt. Men det är bättre än det här. Har du varit där? Nej, det är bara försvarsadvokater som har råd med det. Jag lovar att bjuda dig när allt det här är över. Jag kontaktar dig när du har kommit fram. Då vill jag ha någonting i utbyte. Är det klart? Tycker du om den? Den är inte dum, Sylvester. Den är inte dum. Tack. Hej, Per. Hej. Vi kan i alla fall stryka teorin om att hon har försvunnit självmant. Angelica? Kroppen har hittats. Vad kan jag stå till tjänst med? Jag tänkte presentera ett affärsförslag. Jag har nämligen en klient som tror att vi kommer sitta inne ett tag. Men efter att han har sonat sitt straff, ja, det gör det kul att sitta inne. Även om man börjar tro på någon där uppe eller bygga lite muskler så. Kom till sak. Min klient vill gärna att han anställs i ett av dina företag. För detta vill min klient ha en signing bonus och en månadslön. Väl tilltagen. Väl tilltagen. På livstid. Vem är det som driver med mig? Jag företräder Sylvester Markell. Som för närvarande sitter häktad för ett antal inbrott i området. Vi avslutar här. Kan vi göra alldeles strax. Vi tar och kikar på den där. Ja, och då tackar jag för samtalet helt enkelt och på återhörande. Och hur i helvete tänker du att det ska gå till? Jag vet inte. Jag vet bara att jag inte vill längre. Inte en jävla spänn kommer du få, det fattar du va? Jag skiter i dina pengar. Du har träffat någon annan va? Nej. Dumma jävla kossa.
Tror inte att jag fattar det? Vem är det du knullar med? Skita i! Ja, det är jag. Jag sitter i skiten. Jag behöver hjälp. Känner du någon? Vad är du, Emma? Så. Vad håller du på med? Nej, men jag... Jag hade tänkt skriva ett brev till dig. Ett brev? Varför skulle du skriva? Tänker du... Nej. Ingenting sånt. Absolut inte. Jag måste åka bort en par dagar. Det är en sak som jag måste göra. Och, ja, det kan vara så att du kommer få höra saker om mig, om saker som jag har gjort. Men jag vill bara att du ska veta att jag älskar dig mer än allt. Vad har du gjort? Och det är det enda som betyder någonting, förstår du? Vad är det du har gjort? Det spelar ingen roll, älskling, för allting kommer att lösa sig. Prata med mig! Det kommer att lösa sig. Det är det enda du behöver veta. Lita på mig. Jag älskar dig mer än du kan ana. Varför har du vapnet med dig? Tack för att ni kunde komma så snabbt. Det var så lite så. Är du okej? Okej. Tycker du att det ser ut som att jag är okej? Mm. Ja. Vad har ni fått fram? Ja, så våran kille på häktet bekräftar att han ska flyttas. Men han har ingen aning om vart, för det är sekretessbelagt. Och vad fan ska jag göra med den informationen? Ja, det bestämmer ju du. Nej. Lösningar för fan, lösningar. Varför betalar jag er överhuvudtaget? Hallå? Gärna någon gång före jul. Vänta, förlåt. Vi börjar om. Vem vet vart den ska? Ja, det är bara åklagaren. Kan ni komma åt honom då? Det är en hon och det blir nog svårt. Lugn nu, okej? Ge mig något annat då. Hennes assistent. Bra. Titta, han kan ju. Varför inte han som pratar? Få tag på henne då. Det är en han. Det får vara vad fan det vill. Hitta det bara. Och se till att få tag på den där jävla hårddisken. Jag vet ingenting. Snälla. Nej, men lägg av. Lägg av. Sluta. Nej. Har du någonting att berätta? Ja, men det blir ju så här. Lägg av. Nu då? Nej. Det här är sista chansen nu. Nej. Du ska flyttas. Så härligt. Vart ska vi? Nytt häkte.
på staplarna. Mina herrar, jag vill inte framstå som alarmist nu. Men har ni lagt märke till att den här bilen har följt oss de senaste 2 milen? Säker på det? Jag är tämligen säker på det, ja. Han ska bara åt samma håll. Men ser ni det här då? Ja, men sitt still och ta det lugnt bara. Okej, kör. Hårddisken. Jag kastar ut min telefon. Jag kastar ut den. Jag låser upp den och så följer ni bara anvisningarna. Så hittar ni hårddisken. Men skona mig bara, jag ber er. Skona mig.
en typisk sprängladdning. En kraftig. Det är ingenting igen av kroppen alls. Har ni fått tag på dem som gjorde det? Icke ett eneste spår. Men hur klantig får man vara? Vad menar du, vem är det som var klantig? Men transporten skulle ju vara hemlig. Ja, det var ju det. Det är väl inte mycket det. Det är det som tillåt henne förflyttning. Det är du som godkänt det. Förlåt, det är Per. Jag har försökt att få tag på dig. Var har du varit? Ja, hej. Det här var Karin Hagel. Förlåt, vem? Ja, som är intendent på Fredriksborgs fästning. Ja, hej. Hej. Du, Sylvester ringde mig förut och sa att han skulle flyttas. Det var tydligen den enda som visste vart han skulle ta vägen. Ja, tyvärr så är det värre än så. Värre? Ja, det verkar som att Sylvester har omkommit i ett sprängattentat precis. Hallå? Vad ska jag göra nu? Har du någon du kan ringa? Någon vän? Nej. Ja, jag är hemskt ledsen. Och vad ska jag göra med alla hans saker? Med alla hans förråd? Alla hans förråd? Vadå, hade han fler förråd? Ja, självklart. Man lägger väl inte alla ägg i samma korg. Jag kommer ut på en gång. Jaha. Vi ses snart. Hej. Hej då. Vi måste ut till Fredriksborg. På en gång. Det verkar som att Sylvester hade fler förråd. Jaha. Hallå?
Hittar du något? Vad fan gör du här? Jag griper en mördare. Varför? Vad hade hon gjort för att förtjäna att dö? Vad yrar du om? Har du fått en hjärnblödning? Sluta. Du förolämpar både din och min intelligens. Vad hade hon gjort? Hon knullade bakom min rygg, den jävla kossan. Det där är Stenmark sin bil. Vad gör han här? Vänta här. Men du... Vi vet inte vem som är där. Nu bara väntar du här. Gå. Händerna över huvudet. Vad fan? Gå! Händerna över huvudet! Jag skulle ha skyddat henne. Jag kommer aldrig förlåta mig själv för att jag inte gjorde det. Hon sa att hon var rädd för dig. Jag hoppades som en idiot att hon hade stuckit. Ja, vad fan tror du? Det är väl klart att det var jag. Jag älskade henne. På riktigt. Varenda fiber i min kropp bara längtar efter att få sätta en kula i pannan. Polis, stå still! Stanna där du är! Stå still! Stå still! Lägg ner vapnet. Aldrig. Jag skjuter henne! Ja, men skjut henne då för fan. Skjut henne då för fan, din fega jävel! Men var säker på att en 100-del sekund senare så har du själv en kula i pannan. Du är sjuk i huvudet. Jämfört med någon som gräver ner sin fru. Det är över. Lägg ner vapnet. Aldrig. Det är över nu. Lägg ner vapnet. Aldrig. Lägg ner vapnet. Aldrig. Lägg ner vapnet! Aldrig! Lägg ner vapnet! Vi två ska backa ut härifrån. Långt och försiktigt. Tror du att jag är så jävla dum i huvudet så jag tror på att du skulle riskera en oskyldig människas liv? Vi gör som han säger. Aldrig. Lägg ner vapnet. Vi gör som han säger. Nu lägger du ner vapnet! Nej, då gör vi som han säger. Lägg ner vapnet! Han säger. Stopp! Ta honom! Ligg still! Så ja. Ambulansen är på väg. Ta det roligt, det är inget problem det här. Jag har varit med om värre. Det är bara en skråna. Kommer du ihåg den där husisen? Den där husisen i Hökarängen som gick helt åt helvete. Jag kan säga det var ingen lek. Rätt igenom pungpåsen. 1, 2, 3.
2 millimeter från vänstra lulan. Det var... Pröva inte prata med mig, okej? Åh, vilken grej. Fan, bara barnmat. Ja, jag får inte tag på min åklagarassistent. Han svarar inte när jag ringer. Jaha, och vad ska jag göra? Vi vill lämna in en överklagan i fallet Angelica Strandberg. Strandberg. Skitfallet. Den försvunna Strandberg. Nu blir hon riktigt nyfiken. Den här gången förlorar jag inte. Nu snurrar det. Ja, bra jobbat. Det är bra det här. Med oss då. Ja. Bra team. Nu då? Ska vi åka? Vi åker. Ja. Ja, du måste ha dåligt. De var skitläskiga. Stackars dig. Jag har aldrig druckit sprit förut. En sån grej som du inte vet, som jag inte har berättat för dig. Till exempel, är jag troende? Jaha. Vet inte varför jag inte har berättat det, men jag ville väl någonstans inte att du skulle tycka att jag var omanlig. För att du är kristen? Ja, för att jag är hela paketet. För att jag är också kristen, nykterist. Jag tror fan att jag är bög också. Jaha, det om det också. Ja. Per. Per. Ja. Jag tycker om dig som du är. Vi kanske borde stannat på Eko. Henrik ska bli pappa igen. Va? Han är ju skitgammal ju. Han är yngre än vad du är. Nej, knappast va? Nej, jag tror att det är dags för en ny start. Det tycker jag vi skålar för. Aj, försiktigt. Aj, ta det lugnt. Aj, nej men vad fan. Vi är samlade här för att ta avsked av Sylvester Markell som hastigt har avlidit. Jag från Gud, Sylvester, kom för 45 år sedan för att sprida glädje och kärlek bland människor. Nu har han gjort sitt.